idag så är det tisdag och idag är första dagen jag ska prova att jobba nu efter jag opererat. Jag har fortfarande lite ont här och just nu smakar det jätteäckligt i min mun. Så därför sitter jag och slickar på chips. För jag kan inte äta chips riktigt än för det är för hårt. Men jag fick typ så här, jag har glass här också. Men jag fick så här, vad heter det? Vojnas. Nej, den här äckliga medicinen. Penicillin, Comepenin. Mm, och den är superäcklig. Och den smakar så här jätteäcklig. Så jag vägrar typ den, men det får jag visst inte. Och så typ, och sen den smakar typ på tungan och allting. Så att vi har kommit på att glass funkar att ta bort smaken efter en stund. Chips funkar. Innan operationen kunde jag i alla fall äta dem, men nu får jag sitta och slicka på dem. Men det jobbiga är att smaken försvinner inte direkt, utan det tar en stund. Det är så. Hur många dagar till var det? Det är bra. Det är nog bara en eller två dagar. Nu så fixar vi mitt hår, men taxin kom nu så att, men taxin var lite tidig så vi tror vi hinner fixa mitt hår i alla fall. Men det är fortfarande jätteont typ här och det är jättejobbigt, men jag ska försöka jobba. Alltså det är så här svårt att prata också, men det går bättre än igår. Igår var det jättejobbigt att prata. Ja, du sa ju verkligen när jag kom. Mm. Nu så har jag kommit till jobbet och nu så skulle vi typ prova att göra lite musik. Vad? Mm, nej, nej jag ska inte... Det är liksom Kado och ska skriva låt. Jaha! Ja, ah, vad kul! Eller börja skriva låt. Ja. Mm. Mm. Det blir det värsta sista av oss. Ja. Fram emot. Och så ska den handla om att man ska vara sig själv. Mm. För att det är det som typ jag pratar jättemycket om på mina sociala medier. Ja, men och det är ju jättebra att lyfta det. Det och inspirera andra till att, att också vara sig själva. Mm. Om vi säger så här, vad ska refrängen handla om, just den lilla biten? Vad ska vi lyfta det fram? Det kanske är där man ska vara så här, typ att man är perfekt precis som man är. Ja, men exakt. Det är där jag tänker, perfekt precis som jag är, är ju det sista i refrängen man säger. Ja. Vet, och man kan ju ha med det i versen också. Mm. Där säger du liksom, jag vill vara den jag är och jag är perfekt precis så här. Ja, jag bara kom på det, man kan ju ändra det, det lite jättebra. Sen. Nej, men det är ju toppen alltså. Så jävla bra alltså. Mm. Jag är faktiskt rätt nöjd. Mm. Tycker jag du ska vara. Snyggt. Och sen kommer refrängen. Och så kanske man kör refrängen igen och sen är det slut. Mm. Toppen, lysande. Då har vi en plan på det kanske. Ja. Mm. Nu så håller vi på att göra makaroni till mig. För att det har varit... Varför gör vi makaronerna idag? Varför gör vi makaronerna idag? För Ebba har glömt bort oss. Jaha, Ebba har glömt bort oss. För att hon var tvungen att visa någon runt eller någonting va? Du behöver inte gaffeln idag. Nej. För att jag är hungrig och inte kan vänta. Julia är hungrig. Jag är inte lika hungrig. Jag vet inte ens om makaronerna funkar. Hon var rätt trött på mina mat ett tag för vi bytade mat lite då och hon bara, det är inte ens lönt att göra en ny typ hur man gör min mat. Kolla, det måste vara hon som har gjort den här. Och så står det seriöst. Koka upp vatten med lite salt i en kastrull. Lägg i en halv deciliter makaroner i kastrullen. När vattnet kokar, sätt timer på 3 minuter. När makaronerna är klara, häll av pastan i turkstrål. Viktigt att hålla koll på tiden. Varken mer eller mindre än 3 minuter. Och så fastnar det fin mellan och stolen. Stackars delfin. Kan inte jag hjälpa? Alltså vad gör du ens, Eva? Jag ska fylla i lite att göra-lista och så. Mm.
Om jag ska snacka lite där så kan jag... Jag har ett blåmärke här. Julia sa det. Jag hör Julia. Ja, Stefan dig! Jag tänker på att det finns som inte du har här. Alltså så att den finns bara. Jo, men då sparar jag ju ner dem på gemensam på något sätt. Mm. Har du TikTok? Inte att jag ska ha dem. Vad har du? Jag hade Snapchat, men... Det hade varit skit. Det var så sådana där grejer som har fått mig hela tiden. Gå igenom och checka. Jag loggar ut. Mm. Det är klart. Jag har inte kod. Så jag säger att jag inte har Snapchat. Jag får ha Snapchat, men bara typ i familj och vissa vänner. Det jobbigaste, typ för typ några dagar sedan när jag spelade Minecraft, så hade jag typ en liten bajs och det blev min hund. Aha. Och så var jag ner i en grotta, jättelångt bort, och sen så dör jag. Och då så är hunden kvar i grottan och jag vet inte vad grottan var och jag är hemma. Så nu har jag tappat bort min hund och den är helt själv, helt ensam. Och man bara, stackars hund. Alltså, den, det är ju inte den. Ja, som jag gjort själv. Åh, den studsar! Nu så har jag precis kommit hem från jobbet och jag fick precis den här äckelmedicinen. Alltså den är så superäcklig. Jaha, är det ett färgkläde? Ja, det är det jag inte är. Så typ bara dra upp armarna. Jag tänkte att jag får nästan ta väck topparna bara. Den är jämna. Nu sätter jag ihop håret. Så ska jag försöka hitta färgen också. Vad är det som ska göras? När hon ska måla sin sån där skjorta till maskeraden där på rotifen. Ska bygga rubbe. Babes bygger, bygger rubbe. Babes bygger, bygger rubbe. Så här liksom. Ja, och här har du en rubbe. Nu så har jag redigerat och nu var det dags att äta. Vi ska försöka äta plättar. Vi får se hur det går med munnen. Jag ska bara se hur den här... Men alltså det som är så jobbigt är att det... Det är ju lite runt. Ja, man får försöka och... Jag vet inte hur man ska få till det. Jag tänkte det var en bra grej att måla och sen så blev det lite svårare. Ja, men så. Sen får man ju liksom på något sätt... Snurra. Ja. Det finns ju en massa sånt här pen att göra. Ja. Nej, kom. Nej, men du klarar det. Nej, så, stå upp. Nu så har jag tagit på pyjamas. Jag har fått min medicin. Vi har försökt borsta tänderna.
för första gången sedan operationen. Det gick så där. Jag kunde borsta här och lite här, men inte på den här sidan. Så det gick så där. Men vi har försökt borsta i alla fall. Men ja. Jag har matat här grävet. Jag har gjort typ allting och nu ska jag i säng. Men jag tänkte att, alltså jag vet inte om jag sa varför jag målar gult på en skjorta. Men det är för att vi ska ha KM i voltagen. Och då så ska vi liksom klä ut oss och välja en låt som, ja men, passar och lite så här. Och då valde jag att vara byggare Bob. Så nu håller vi på att måla så att skjortan ska bli liksom röd och gul. Precis som byggare Bobs. Men han har lite mer gul och brun gul. Men den blir inte helt som byggare Bobs. Men nästan. Men nu ska jag i alla fall i säng. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!